Hejsan alla följare. Jag tänkte göra en videoblogg för er där jag berättar om det jag pratade om igår, att ni inte skulle döma mig, sa jag. Och det är att jag för första gången har gjort fillers. Yay! Så nu kan jag inte säga att mitt ansikte är naturligt längre, för det är det inte. Jag gjorde fillers hos Stockholm Beauty och stylage tror jag det heter. Kostar 2500. Det är kampanjpris, gängen kostar 3500 och jag är jättenöjd. Och inte om ni kan se vad jag har gjort, men jag har gjort de här strecken. Nasopialstreck, kanske. Men de är inte borta helt, utan det är bara att de är mindre hårda typ. Så jag har inte gjort botox, jag har inte gjort läpparna, utan det enda jag har gjort är de här strecken. Och jag är jättenöjd och jag hoppas att ni uppskattar att jag är så ärlig att jag berättar om det. Då är jag en väldigt öppen bloggare, så föredrar jag att berätta det för er. Ja, annars har vi inte så mycket mer att säga. Det var ganska dålig skärpa på det här. Så jag ska starta dagen nu. Så jag hoppas att ni kan bete er bra och inte typ skriva massa dumma saker nu, bara för att jag väljer att vara ärlig om det. Jag önskar er i alla fall en bra dag och så hörs vi sen. Bye!